You want me to do it? You can fucking walk through, man. Wait a minute, you're my brother. That's kind of disgusting. Yeah. Nej, men gör det då. Så ser jag det. Våga. Våga. Nu filmar jag det. Nej, klart jag. Nej, han kan. Ja, han bara ska ta kort. Ja, men så här, vet du. Så här. Du får gärna släcka min armhåla, för det är inte speciellt äckligt. Men den här är det. Ja, du gör det säkert. Men skillnad från dig och mig kanske jag duschar lite oftare. Rollon. Lite krasen på smaken. Rollon smakar skit. Svett smakar bara salt. Ja, precis. Vad är det? Ja, det luktar äckligast. Va? Det luktar äckligast. Åh, oh, kom igen då. Få se på en liten håll. Nej, do it. Do it. Precis som jag i pannan, fast jag har min hög. Do it. Nej, han vill ju. Stoppa filmen, nej. Han vill ju inte. Så vi vill inte ha ett film. Nej, jag vill inte ha på film. Nej, usch. Jag vill inte slicka ner. Vad har han gjort det? Bögjävel, åt helvete. Han vill inte att du ska slicka, Robert. Nej, det vill jag inte. Lite besviken. Ställa inte på att jag ringer slicka.